Och så ska vi få höra mer om det som är den orsak som driver sjukfrånvaron uppåt just nu. Psykisk ohälsa. Välkommen Kristina. Tack så mycket. Jag heter Kristina Olsson Bolin och jobbar som analytiker på analys och prognos. Och jag ska berätta lite om ett uppdrag som jag och mina kollegor har arbetat med. Som handlar om sjukfrånvaro och psykiska diagnoser. Och nu blir det här en extremt komprimerad presentation av alla resultaten som vi visar i våra rapporter. Men jag hoppas att det går att hänga med ändå. Den här bilden är förmodligen bekant för ganska många av er. Det är utvecklingen av sjukpenningtalet sedan mitten på 90-talet. Och sjukpenningtalet är ju antalet utbetalda nettodagar med sjukpenning och rehabiliteringspenning per inskriven försäkrad. Och vad vi ser är ju kraftiga variationer. Dels en kraftig ökning från slutet av 90-talet och fram till 2003 ungefär. Och därefter som en följd av bland annat det här halveringsmålet. En väldigt kraftig minskning fram till ungefär 2010. Och sen 2010 så har sjukpenningtalet börjat öka igen. Och det här är bakgrunden till att vi har fått det här uppdraget. Det är nämligen så att en stor del av den här ökningen kan förklaras av just en ökning med personer som har kommit in i sjukförsäkringen med en psykisk diagnos. Och det här har lett till att regeringen inte bara har lämnat uppdrag till Försäkringskassan utan också till Forte, Inspektionen för socialförsäkringen och Ungdomsstyrelsen för att titta vidare på det här med den psykiska ohälsan. Och vårt uppdrag var lite mer konkret, att vi skulle beskriva de personer som kommer in i sjukförsäkringen med en psykisk diagnos. Vi skulle titta på hur diagnospanoramat ser ut. Och vi skulle också titta på det här med arbetslösa eller de som har arbete som kommer in i sjukförsäkringen med en psykisk diagnos. Och om man tittar på hur utvecklingen har sett ut över olika diagnoser över tiden, så är det ju så att vi har uppgift om diagnos i Försäkringskassans register sedan 2005. Och den röda linjen här representerar sjukdomar i rörelseorganen. Den blå de psykiska sjukdomarna. Den svarta skador och den prickade linjen blir då summan av återstående diagnoser. Och då ser man just det här att under de senaste åren så har antalet nya sjukfall med en psykisk diagnos ökat kraftigt. Och nu sträcker sig det här diagrammet bara fram till 2012. Men den här ökningen har fortsatt under 2013 och 2014. Så sent som idag kom ett pressmeddelande från Försäkringskassan där man konstaterade just att den här ökningen fortsätter. Och det är så här att psykiska diagnoser är mer vanligt förekommande bland kvinnor än bland män. I 25% av de nya sjukfallen för kvinnor så finns det en psykisk diagnos. Motsvarande siffra för män är någonstans mellan 17-18%. Och där är fortfarande sjukdomar i rörelseorganen den vanligaste diagnosen. Men psykiska diagnoser är förhållandevis vanligt där också. Det är två stora diagnosgrupper som dominerar inom de psykiska diagnoserna. Den första är, om man nu ska använda ICD-10-termer, F40-F48, ångestsyndrom med mera. Och där är den specifika diagnosen anpassningsstörningar och reaktioner på svår stress den största diagnosen. Sen är det också F30-F39, förstämningssyndrom. Och här är då depressiv episod den vanligaste diagnosen. Frågan är då, vad har vi gjort för någonting inom ramen för vårt arbete? Vi har tittat på hela den svenska befolkningen i åldrarna 16-64 år. Och vi har tittat på sjukfall längre än 14 dagar, det vill säga de som kommer till Försäkringskassan och blir inskrivna här. Vi har tittat på första diagnosen i sjukfallet utifrån den ICD-10-kod som finns registrerad. Och vi har ju inte så jättedetaljerade uppgifter om diagnos, men vi kan titta på ICD-10 på treställighetsnivå i alla fall. Och det här har vi gjort tillsammans med en rad individuella bakgrundsfaktorer. Vi har tittat på demografiska, socioekonomiska och arbetslivsrelaterade faktorer. Och så har vi använt en logistisk regression, precis som det Hans pratade om alldeles nyss, för att skatta den relativa risken för att börja ett sjukfall med en psykisk diagnos. Och vi har också skattat risken att börja ett sjukfall
oavsett diagnos för att ha någonting att jämföra med. Och det är de här riskerna som jag ska fokusera på i resten av presentationen. Det är ju vanligare. Kvinnor har en högre risk än män rent generellt att starta ett sjukfall. I den här bilden så är männen använda som referenskategori, och det framkommer då att kvinnor har en 24% högre risk än män att starta ett sjukfall om man tittar på alla diagnoser. Skillnaden mellan könen blir större om man tittar på de psykiska diagnoserna. Här är kvinnornas risk 28% högre än männens risk för att starta ett sjukfall. Och det finns förstås väldigt stora skillnader inom gruppen psykiska diagnoser. Vad gäller till exempel förstämningssyndrom, som var en stor diagnos, så är skillnaden mellan könen 19%, det vill säga kvinnorna har 19% högre risk att starta ett sjukfall än männen. Men om man tittar på ångestsyndrom, där till exempel akut stressreaktion, utmattningssyndrom ingår, så blir skillnaden mellan könen 37%. Så där är skillnaden då betydligt större. Vi har också förstås tittat på hur det ser ut över åldrarna. Och här har vi satt åldersgruppen 40-41 som referenskategori, så det är det vi jämför med. Och den streckade linjen, det är risken över olika åldersgrupper att påbörja ett sjukfall oavsett diagnos. Och den visar ju då att risken stiger med ökande ålder och blir som högst någonstans när man har passerat 50, för att sedan minska lite i de högre åldrarna. Och det beror väl i stor utsträckning på att har man dålig bristande arbetsförmåga, så lämnar man förmodligen arbetskraften där någonstans efter 60. Men om man tittar på hur det ser ut för de psykiska sjukdomarna, så är bilden helt annorlunda. Här är risken istället störst någonstans i åldern 30-39 år. Och det är ju lite som Margareta var inne på tidigare, att det här är en ålder då man etablerar sig på arbetsmarknaden, man skaffar familj och det händer väldigt mycket i livet. Och det här har vi skattat för både kvinnor och män, men mönstren ser ganska likadana ut för båda könen. Det är inga större skillnader däremellan. Vi har också tittat på det här med barn och risken att bli sjukskriven med en psykisk diagnos. Och det visade sig att har man ett barn i åldern 3-12 år, så finns det en förhöjd risk att påbörja sjukfall med psykisk diagnos. När barnen är riktigt små så är det ångest- och stressreaktioner som dominerar. Men när barnen blir äldre och kommer upp i mellanstadieåldern, då blir det istället vanligare med depressionsdiagnoser. Vi har också konstaterat att frånskilda har högre risk än gifta att påbörja sjukfall med psykisk diagnos. Risken är också större i stora städer och i förortskommuner till stora städer. Om man tittar på vilken sektor man är anställd i, så är det större risk om man är anställd i statlig, kommunal eller landstingssektor jämfört med privat sektor att påbörja ett sjukfall med psykisk diagnos. Och vi har väldigt mycket andra resultat också i rapporten, men det här skulle ju vara väldigt kort och koncist. Lite som också har nämnts tidigare, så har vi förstås tittat på det här med yrke. Och det är en väldigt viktig faktor i de här sammanhangen. Och högst risk att påbörja ett sjukfall med psykisk diagnos, det hittar man i följande yrken för kvinnor. Och det var som någon frågade här tidigare om präster och pastorer. Och här dyker de då upp. Psykologer, socialsekreterare, behandlingsassistenter, fritidsledare och konsthantverkare. Och det här är ju inte med nödvändighet stora grupper på arbetsmarknaden, men det är de som dyker upp i våra analyser som de som har högst risk att påbörja ett sjukfall med psykisk diagnos. För män är yrkesgrupperna ganska likartade. Vi har speciallärare, sjuksköterskor, präster, pastorer, psykologer, socialsekreterare, behandlingsassistenter och fritidsledare. Och generellt så kan man säga att det är i så kallade kontaktyrken som riskerna är som störst. Det vill säga yrken där man jobbar väldigt nära andra personer. Det kan vara nära elever, patienter, brukare eller kunder som de här riskerna blir som störst. Och det är ju yrken inom vård, skola och omsorg till exempel. Och det här är också väldigt, väldigt stora grupper på arbetsmarknaden. Jag återkommer till det om en liten stund.
När vi hade kommit så här långt i vårt arbete så började vi känna att det skulle vara spännande att också titta på det här med arbetsmiljö. Och nu var det tyvärr så att vi har ju inga uppgifter på individnivå om hur individerna upplever sin arbetsmiljö. Vad vi däremot hade tillgång till var arbetsmiljöundersökningen, där man samlar in uppgifter om hur man inom olika yrken uppskattar sin arbetsmiljö. Och då tänkte vi att vi kan på yrkesnivå titta på om det finns en samvariation mellan hur man upplever arbetsmiljön och risken att bli sjukskriven. Och då visade det sig ju att de yrken som upplever en bristande psykosocial arbetsmiljö också i många fall är de yrken där risken att påbörja ett sjukfall med psykisk diagnos är som störst. Ska se. Den där, nu vet jag inte om det syns, men det här är ett försök att försöka sammanfatta den här informationen. Vi har ett index på den vertikala axeln som mäter brister i arbetsmiljön, i den psykosociala arbetsmiljön. Så ett högt värde indikerar att en bristande psykosocial arbetsmiljö. Och på den horisontella axeln så mäter vi de här riskerna som vi då har skattat för olika yrken. Att påbörja ett sjukfall med just psykisk diagnos. Varje bubbla är en yrkesgrupp och storleken på bubblan återspeglar hur många som är anställda inom varje yrkesgrupp. Och om man tittar upp i det högra hörnet, det är ju där man helst inte vill hitta sin yrkesgrupp. Det vill säga det är yrken som har rapporterat en bristande psykosocial arbetsmiljö och där också den skattade risken för att påbörja ett sjukfall med psykisk diagnos är hög. Här hittar vi ju sjuksköterskor, grundskollärare, gymnasielärare, förskollärare och också en av de absolut största grupperna på arbetsmarknaden, vård- och omsorgspersonal. Medan om vi tittar i det nedre vänstra hörnet där vi har yrken som inte uppfattar så stora brister i sin psykosociala arbetsmiljö och som inte heller har så höga risker att påbörja sjukfall med en psykisk diagnos så hittar vi klassiskt så kallade mansdominerade yrken. Byggnadsarbetare, maskinförare, anläggningsarbetare och så vidare. Vi har också gjort motsvarande analyser och tittat på risken att påbörja ett sjukfall generellt och fysisk arbetsmiljö. Men jag har inte med dem just nu, men de finns i vår rapport. Nästa steg var ju att titta på hur de här sjukfallen avslutas. Och om man tittar på risken för att sjukfallet avslutas med att man övergår till sjuk- eller aktivitetsersättning så är den högre generellt för sjukfall med psykisk diagnos än vad den är för sjukfall med andra diagnoser. För kvinnor är risken 32% högre och för män är den 57% högre. Och här är det ju också förstås väldigt stora skillnader inom gruppen med psykiska diagnoser. Störst risk att övergå till sjuk- eller aktivitetsersättning har man ju i riktigt svåra psykiska diagnoser som till exempel schizofreni eller bipolär sjukdom och så vidare. Och som tur är då så i de här riktigt stora diagnosgrupperna som vi har så är risken betydligt lägre, det vill säga anpassningsstörningar och reaktioner på svår stress och depressiv episod. Att gå tillbaka till arbetet. Ja, vi vet att sjukfall med psykiska diagnoser ofta ger väldigt långa sjukfall. Och det visar sig också att sannolikheten att gå tillbaka till arbetet efter ett sjukfall med psykisk diagnos är lägre än om man har haft ett sjukfall i någon annan diagnos. Den är ungefär hälften så stor för både kvinnor och män. Också här så är det stora skillnader förstås inom gruppen psykiska diagnoser. Och precis som var fallet med sjuk- och aktivitetsersättning så är risken störst i de här, eller chansen minst ska jag säga, i de här riktigt svåra psykiska diagnoserna, schizofreni, bipolär sjukdom, medan de här stora diagnosgrupperna har en ganska god chans att återgå till arbete. Frågan var då, vad har vi dragit för slutsatser av det här? Jo, men vi har kommit fram till att det är väldigt viktigt att ta
ta hänsyn till de här demografiska, socioekonomiska och arbetslivsrelaterade faktorerna när man tittar på den psykiska ohälsan, eller som vi har tittat på, sjukfrånvaro med psykisk diagnos. Och vi har också försökt också trycka på i våra slutsatser att det är viktigt att på arbetsplatsen jobba förebyggande för att förhindra sjukfall med psykiska diagnoser. Så det var liksom vårt slutgiltiga budskap av den här studien. Ja, det var. Jättespännande, Kristina. Nu finns det garanterat massor med frågor här, tror jag. När man då tittar på de här senaste åren när det börjar gå uppåt igen, då hamnar ju diskussionen många gånger kring i vilken utsträckning arbetsmiljö har försämrats och så vidare. Men tittar man på den perioden då det gick brant neråt, så hör jag inte lika ofta förklaringen att det verkligen beror på att man har blivit friskare. Att man har blivit avsevärt mycket friskare. Och den nedgången började också innan tidsgränserna i sjukförsäkringen kom. Mm. Mm. Så att vad jag är ute efter är, i vilken utsträckning tror du att det är möjligt att titta på som befolkningens inställning kring sjukskrivning som åtgärd? För att jag har svårt att tro att det är en direkt spegling av den faktiska hälsan. Alltså faktisk förekomst av sjukdomar som har de här stora växlingarna på ganska få år. Vi önskade ju verkligen när vi gjorde det här arbetet att vi hade haft några studier i Sverige på prevalensen av psykisk ohälsa. Nu har vi ju inte det alls. Vi har ingen primärvårdsstatistik över vård som vi hade kunnat sammanställa överhuvudtaget. Det som finns vad gäller psykisk ohälsa är slutenvård, och det är en väldigt, väldigt liten och speciell del. Jag tror att i ett kommande regeringsuppdrag så har man tittat på just det här med hur folkhälsan har utvecklats och hur sjukskrivningarna har utvecklats. Och det finns inte, så vitt jag, om jag kommer ihåg rätt, några klara samband däremellan. Som liksom, det är inte så att sjukskrivningarna följer väldigt tydligt variationerna i folkhälsa. Och det är inte heller så att variationerna i folkhälsan är lika stora som variationerna i sjukfrånvaron. Men det är en väldigt intressant fråga, absolut. Jag kan gärna flika in där, Kristina, att vi kommer om bara några veckor med just en rapport som diskuterar sjukfrånvarons volatilitet, förändringarna. Och där utmönstrar vi, kan jag säga, helt idéer om att folkhälsan ligger bakom den här stora variationen, utan det är helt andra faktorer. Men de får ni vänta på. Jo, jag tänkte lite grann på den här skillnaden mellan män och kvinnor. Mm. Det är ju så att säga bygger på resultatet vi får ifrån hälso- och sjukvården. Och vi vet ju att vi inte behandlar män och kvinnor lika i hälso- och sjukvården. Utan det finns ju ändå en hel del, åtminstone småstudier, som visar då att kvinnor får andra typer av diagnoser, de får annan typ av behandling. Män söker för andra symptom fast det egentligen kanske handlar om depression och så vidare. Och det här kan jag se lite grann som ett problem, för att på något sätt blir det här facit, men vi vet inte vad som händer ute i hälso- och sjukvården, för där är forskningen mycket mindre. Ja, jag kan ju bara hålla med dig, utan det här är ju det vi får från personen har fått ett läkarintyg. Och de vi tittar på har dessutom fått sitt läkarintyg godkänt så tillvida att de har fått sjukpenning beviljat. Men vad som har hänt där för innan har vi ju inte haft någon möjlighet alls att titta på inom ramen för det här uppdraget. Ja, jag anknyter lite till det. Det kanske är att sticka ut hakan, men jag jobbar i ett landsting där jag, förutom att ha jobbat i Försäkringskassan, också jobbar inom landstinget med sjukskrivningsfrågor. Och vi tittar ju regelbundet på intygsstatistiken, alltså utfärdade intyg. Och vi har ju sett över de senaste åren hur det bara skenar, just den här diagnosen 43.8 som är utmattningssyndrom. Mm. Och jag har ju ofta funderat över hur diagnostiken ligger till ute i vården. Att man skulle säkert behöva gå ut med utbildningsinsatser igen för att få
en korrekt diagnostik, för att mitt intryck i alla fall när man ser på intyg och så, det är att man har nog inte kanske haft rätt inklusionskriterier eller diagnostikkriterier om man ska följa dem som Socialstyrelsen gjorde för ett antal år sedan. Så där har vi nog ett arbete att göra generellt ute i vården. Ja, nej, jag kan, vi kan ju inte titta på så detaljerade diagnoser, men jag kan ju, det är säkert som du säger. Jag funderar över den här reklamkampanjen Försäkringskassan hade med halvklippta får och så vidare. Vilken tidsperiod den egentligen var, om det inte var runt när vi faktiskt fick en dipp. Jag tror att det handlar väldigt mycket om det här med attityder i samhället, och vi borde göra mycket mer på den fronten också, parallellt med studier. Jag kommer inte ihåg de halvklippta fåren, men vi hade ju ett halveringsmål som Riksförsäkringsverket fick av regeringen, och det kan ju ha varit under den perioden. Jo, tack. Jo, jag vill bara fortsätta på föregående talare diskussion. Jag håller absolut med, och det är farligt att acceptera de här siffrorna som indikatorer för någonting. Diagnoserna ställs väldigt oseriöst. Att ha namn på någonting betyder inte att det är sjukdom, och ännu mindre att det påverkar arbetsförmåga, och det vet vi. Så att arbeta med sjukvården är stort uppdrag. Annars verkligen kan man fatta bara felaktiga beslut utifrån det här. Det är mycket annat som styr, ska någon bli sjukskriven eller inte. Och dessutom, om man vägrar sjukskrivning som läkare, då går patient ut och trycker på den där smileys, att man är missnöjd med besöket. Och då förvärrar det statistiken inom sjukvården. Mm. Och det spelar roll någon annanstans på en annan nivå. Så det är väldigt många olika faktorer faktiskt som styr det. Vi försökte vara väldigt noggranna när vi gjorde det här arbetet, att vi verkligen förklarar att vi mäter inte psykisk ohälsa eller hälsa på något sätt och vis. Så det här är helt enkelt bara utfallet. Jag har fått ett läkarintyg, jag har fått det godkänt och jag har beviljats sjukpenning. Men det är säkert precis som du säger. Okej, jag ska knyta lite grann till vad du säger också. Men det är kanske, vi hamnar lite grann i detaljer. Men det är faktiskt så att, oj, tack så mycket. I det försäkringsmedicinska beslutsstödet så har det smygt sig in en felaktighet, och då är det just på utmattningssyndrom att det är F43.8, och sen så står det snedstreck F43.9, och det är helt olika, om vi nu säger, sjukdomar, och det är något som man kommer att jobba med de nya försäkringsmedicinska besluten. Mm. Mm. Ska vi se, någon fråga till hinner vi? Det här är kanske inte en fråga, men en iakttagelse. Alltså när man läser litteraturen kring det här och tittar på vad som har gjorts i andra länder, framförallt i USA, där man inte har en sjukförsäkring som fungerar som den svenska, men man har där gjort däremot prevalensstudier, och mer än en gång, så att den första är kring 1990-92. Och sen var tionde år, så att det är snart dags kanske för en tredje. Men det har gjorts två gånger med i alla fall publicerade resultat, och prevalensen har inte nämnvärt förändrat sig under 30 år. Alltså man får samma bild som Kristina visade här, att ångest är något som inträder ganska tidigt i livet. För 20-åringar mediantiden, och så ökar den. Depressionen träder vid cirka mediantiden 30 år, vilket vi ser här. Men sen är det intressant att prevalensen är högst just i de åldrarna också. Och sen därefter, från de här prevalensstudierna som har gjorts i inte bara USA, men ett antal andra, eller ett antal europeiska länder, men tyvärr inte Sverige. Så det är inte så prevalent för äldre personer. Så att den fick ett dock. Då kan man fråga sig om man nu felaktigt förtidspensionerat för många 30-åringar på grund av något som normalt går över. Mm. Vill du kommentera det, Kristina? Nej, jag låter det stå oemotsagt. Då tycker jag vi ger Kristina en stor applåd. Tack.